Hej! Hejsan. Välkomna till Eko. Hej och välkomna till Ekot. Hej och hej i alla fall. Vi tänkte göra en liten kort snack om att det faktiskt är lite grejer på gång. Framgent så ska vi ut på lite äventyr, tänkte vi. Vi ska till Destination X. Så. Vi ska till Ammarnäs. Ja. Så, ja. Ja, men så är det. Så det är en grej vi ska göra. Och det sker inom kort. Så där ska vi lägga 3 dagar och sen så har vi också lite andra planer här kring på lite annat smått och gott. Ja, men vi ska försöka hinna med lite harrfiske i höst. Mm. Och gäddfiske. Ja. För en gångs skull. Exakt. Det är vi jävligt dåliga på. I alla fall jag. Ja, jag med. Så att, men vill jag göra någonting i höst? Ja, vi fiskar ju inte så mycket gädda vanligtvis, men det kan bli ganska kul, tänker vi. Vi kommer köra med båt framförallt, och så har vi lite ställen som vi ska prova, och så kommer det bli, ja, det kommer bara bli med fluga helt enkelt. Och sen, nu sitter vi och preppar här lite, vi ska binda lite flugor och grejer då till the first upcoming trip. Vi har ju en first upcoming trip. Ja, just det. Det är ju trippa imorgon. Nej, men vi har ju liksom, nu är ju sista dagarna på säsongen. Ja. Så vi ska försöka. Här i alla fall. Här uppe, ja. Precis. Det är ju andra anledningen till att vi åker till Ammarnäs här, för att öringssäsongen är mycket längre. Ja. Där får man faktiskt fiska öring fram till 15 september. 20 i år. 20 i år. Ja, just det. 20 års. Det har ju börjat bli kallare här nu, och det har ju varit minusgrader många av nätterna faktiskt. Och det har varit framme skraper på morgonen, och dieselvärmarna går som bara den. Mm. Men det är ganska bra på dagarna faktiskt, så är det fint fortfarande. Så vi tänker, det kommer grejer, och vi vet ju liksom inte hur ni vill ha det. Jag menar, ni säger ju ingenting. Nej. Nej, ska vi kunna veta då? Eller hur? Ja. Så att, ni kanske vill kolla på ponnysar. Eller hur? Nästa grej kanske bara att vi ska rida någonstans. Flugfiska från häst. Ja. Fan vad enkelt att vada. Eller hur? Men hästen, bara kliva ut med hästen i ån. De är inte så... Jag har ju faktiskt gått med häst i vatten. Ja, det har jag med. Ja, och de är ju inte... Det var ju inte försiktigt. Nej. Man får kasta långt då. Mm. Men så här, vi vet ju inte... Hästlängde. Vi vet ju inte vad ni vill se, för ni säger inget. Så att vi kör på tills ni säger något. Ja. Helt enkelt. Det som sen kommer att bli, liksom, det är att det kommer gå över i mycket annat... konstigt. Ja, alltså, vad det lider. Alltså, med tanke på hur säsongen är. Ja. Vintertid så blir det inte lika mycket fiske. Nej. Eller vi ska ju försöka pimpla det, men det blir ju jävligt mycket skoteråkning. Ja, det blir det. Vi är ju dåliga på pimpla, så det är vi faktiskt. Det ska vi är dåliga på det mesta. Faktiskt, egentligen så är vi det. Men vi har kul. Men då... Nej, det har vi inte alltid. Inte alltid. Peppa. Men det kommer också komma, har vi tänkt, att det kommer lite så här bakom kulisserna också. Tänker jag. Alltså det kommer ju med alla liksom fails och skit. Nej, men alltså det är så här, det var det skitväder ibland, och det har gått dåligt, och det har varit kallt, och det har varit mörkt och svart, och det har varit fladdermöss som har flyttat. Det är massa skit som har varit farligt för oss. Ja, farliga fladdermöss. Ja, de är farliga. Ja. Sen kommer det kommer också en surprise, förhoppningsvis, i vinter.
Och den ska vi inte avslöja nu. Men det kommer en surprise i vinter. Så stay tuned. Yes. Den är vi taggade på. Faktiskt. Men nu ska vi binda flugor. Nu kör vi. Ja. Så vi hörs och ses. Vind i vind. Kasta hästlängder. Säg då. Ajökens. Hallå då. Hallå då. Det lät som någon från Star Wars. Hallå då.